Hejsan, Anders Tedestrand heter jag. Jag skulle vilja tala lite grann om komplexitet och hur man kodar av komplexitet. Forskningsvärlden har länge arbetat med hur man ska exempelvis ska få samtalet komplexitet att bli enklare, att hitta vägar där vars man kan få en kommunikation som är lättare att förstå för mottagaren. Och kanske inte bara för mottagaren utan även för den som ska kommunicera ut ett budskap. Så behöver man hitta någon form av kod för att underlätta och förenkla samtalet. Och det jag tänker på då när det gäller samtal är lite mer komplicerade samtal. Där vi ska hjälpa människor ur komplicerade tillstånd eller komplicerade livsproblem. Och då behöver man inte egentligen gå in på detaljerade samtalsmetoder, utan jag tror att det är ganska generellt att har vi ingen kod för samtalet så kommer vi inte heller att se de resultat vi önskar utifrån samtalet. Det finns många områden när jag ser mig omkring där vars samtalet inte ger de resultat som man skulle önska. Och det kan vara svårt också att utifrån det sätt vi för samtal på att verkligen kunna se det som jag ser är lösningen och koden för att underlätta olika samtal. Eftersom vi i alla dessa samtalsmetoder och modeller har själva samtalet som det som ska egentligen vara koden, att det är det som ska lösa upp komplexiteten. Och just den biten blir för mig omöjlig. Samtalet i sig är komplext och komplicerat. Och det är skälet till att faktiskt ett vardagligt samtal mellan två människor kan vara oerhört komplicerat. Vad den ena säger, det kan vara svårt för den andra att förstå. Det finns alltid massor med saker bakom orden. Ska man förklara något som är lite komplicerat så är det så oerhört mycket information. Så att det är väldigt svårt att förklara på ett enkelt sätt. Därför skulle jag vilja att vi kikar bortom samtalet och tittar på lite andra områden. Där vars vi har komplexitet och komplicerade problem som vi löser faktiskt på bra sätt, där vars vi har bra resultat. Vi kan börja med att titta på något som jag har pratat om många gånger, och det är orientering i skogen. En gång i tiden så fanns inga kartor. Då försökte man ju att ha själva orienteringen som koden för att hitta genom skogen. Alltså man gav sig ut i skogen och själva orienteringen blev det sätt att försöka komma igenom skogen, att lösa skogens komplexitet. Och resultaten då blev givetvis att många gick vilse, många miste livet säkert under sina försök att orientera genom skogen. Sen hittar man olika metoder att orientera utan kartan, man använder myrstackar och lite annat, solen och så vidare. Men det är lite för trubbiga instrument för att verkligen komma igenom en väldigt tät och snårig skog. Så det kunde ju underlätta lite att man tog sig en bit in i skogen och kanske lyckades ibland, väldigt sällan. Men i huvudsak så även med dessa metoder så var det sannolikt så att många fick sätta livet till. Vi kan ta ytterligare ett område, och det
hjärnkirurgi. Och vi kan gå till, när det gäller kartorientering så handlar det om många tusen år tillbaka i tiden då vi inte hade kartor. Men tar vi exempelvis hjärnkirurgi så var det faktiskt inte så länge sedan vi inte hade någon överblick över hjärnan. Vi hade alltså ingen möjlighet att skapa en karta över hjärnan för att kunna utföra de operationer som vi gör idag. Det handlar om otrolig precision och så vidare för att kunna rätta till saker och ting. Och går vi tillbaka till 1800-talet så borrade vi och skar i huvudet på lite olika sätt. Och resultaten blev ju därefter. Misslyckanden och skador och död. Och så här kan jag hålla på med område efter område. Jag kan fortsätta med husbyggnation. Det fungerar på samma sätt. Sen kan vi titta på naturen exempelvis. Därför där är det precis samma sak. En blomma som sönderfaller på hösten och återuppbyggs på våren följer en mycket, mycket detaljerad karta. En karta som har skapats i blommans DNA. Med någon form av automatik som naturen själv sköter. Och det är inte något konstigare än att människan då har jobbat fram olika verktyg för att kunna skapa en karta för hjärnkirurgi exempelvis. Okej, om vi då återvänder till samtalet så kan man ju säga att samtalet, de olika samtalsmetoderna, de är faktiskt kvar på samma nivå som hjärnkirurgin var på 1800-talet och som skogsorienteringen var på för många tusen år sedan, man inte hade någon karta över helheten. Man hade ingen överblick helt enkelt. Så att jag menar att samtalet är faktiskt en vådlig färd. Att kliva in i en samtalsprocess om jag har svåra livsproblem kan faktiskt, eller är ofta kontraproduktivt. Det försämrar tillståndet därför att vi misslyckas. Inte för att vi vill, utan vi tror ju på våra metoder. Men det gjorde man också inom hjärnkirurgin på 1800-talet. Och trodde att det här ska nog fungera. Men det kan inte fungera helt enkelt utan den här överblick. Och när det gäller samtalsbiten så kan det vara svårt att förstå att någon överhuvudtaget kan skapa en karta över någonting som vi inte kan se. Men det går ju. Då har vi blomman som exempel och vi själva, när vi föds, så finns det en karta i våra DNA som bygger upp oss till de människor vi blir. Så att självklart så går det. Men frågan är, har någon gjort det? Ja, faktiskt så är det så att det finns en karta idag. Och den som har tagit fram den kartan, det är jag. Och då kan man fråga sig, varför jag nu av alla människor genom tiden lyckades ta fram en karta som ska vara något mer speciellt än de metoder som finns. Ja, det är faktiskt så att de metoder som finns har ingen överblick och har ingen karta. Och skälet till att jag lyckades ta fram en karta, det var att jag var så pass lång tid i denna skog av tankar, känslor, handlingar. Ja, jag hade så pass många tillstånd av ångest, missbruk, depressioner och många, många andra dysfunktionaliteter. Och jag var så länge i den skogen. Och på något sätt så hade jag har en förmåga att sätta ihop saker och ting till en begriplig helhet. Så att jag fick ihop en karta av det. Och den här processen var inte medveten, utan den har ju skett i mitt system i takt med att jag har varit på behandlingshem och så vidare. Och fått en hel del detaljkunskap. Men detaljkunskapen är den som inte räcker. Det är samma sak som myrstackskunskapen innan man hade kartor i skogen. Det gjorde att jag till slut kunde se den här kartan inom mig. Och det innebar att jag faktiskt slutade med missbruk, ångest. Jag blev kvitt ångest, depressioner. Jag slutade till och med röka på en 3 månaders period. Vilket inte kanske är så vanligt. Och jag hade definitivt inte klarat det utan den kartkunskap som jag fick. Vid ett senare tillfälle så fick jag möjlighet att rita ner den här kartan och det gjorde jag rätt snabbt på 15-20 minuter så ritade jag ner den karta jag använder idag som är oerhört kraftfull. Den fungerar faktiskt då som orienteringskartan i skogen
eller för den röntgenblick, röntgenbild som hjärnkirurgen använder för att skära i hjärnan. Den är alltså så pass övergripande, men har ändå så pass mycket detaljer. Den bygger på ett flödesschema, kan man säga, åt olika håll och kretslopp. Och all kommunikation ryms i denna karta. Och det har att göra med att terrängen är inte kartan. Jag vände på det. Det var en man som sa så här en gång, att kartan är inte terrängen. Och jag skulle nog vilja säga tvärtom, att kartan är terrängen. Därför att kartan är faktiskt en verklig överblick över den verkliga terrängen. Den är bara förenklad och så vidare. Men den är förutsättningen för att vi ska kunna ta oss igenom terrängen. Eller lösa ett problem. Det kan vara en byggnadsritning. Eller en röntgenbild av hjärnan och så vidare. Det är samma principer hela tiden. Så att den karta jag har, den använder jag på det sättet att det första jag gör med en klient är att vi ser till att klienten kan kartan. Och då är det så finurligt när man lär sig en karta. Då blir man faktiskt självgående mot målet. Och det som också är fantastiskt med kartor, det är att det skapar en otrolig tillit. Det skapar en trygghet och det skapar mod. Eftersom jag ser hela processen, jag ser hela terrängen, då vet jag ju att okej, om jag följer den vägen, då kommer jag dit bort. Och det innebär också att jag förstår att jag måste lämna den plats jag är på för att komma någon annanstans efter kartan. Så att den ger mod att lämna det gamla tillståndet. Den ger tillit och trygghet att stanna kvar i min kartprocess. I min vandring med tankar och känslor och handlingar mot mål. Så att orienteringen är egentligen exakt likadan. Den bara sker mentalt. Och den sker också via medveten kommunikation. Både tyst till mig själv och öppet till andra. Och jag hävdar med bestämdhet att om vi ska kunna rädda människor från svåra tillstånd, missbruk, ångest, depressioner, bipolaritet, schizofreni. Kartan är allmängiltig. Jag använder exakt samma karta oavsett vilket tillstånd den människan har som kommer till mig. Kartan är allmängiltig. Och det kan också vara väldigt svårt att förstå. Men tänk igen, skogskartor, de ser exakt likadan ut. Terrängen ser lite olika ut bara. Och det är samma sak här, att jag korrigerar lite av innehållet i kartan. De ord som finns i kartan, men det är inte orden det handlar om. För orden, de finns ju i alla andra samtalsterapier också, eller hur? Det kognitiva har en massa ord. Och det systemiska har en massa ord, men ingen har en överblick. Och när du har överblicken, då blir orden begripliga. Orden får en plats. Orden kommer i rätt ordning. Och det är det som är grejen med en karta. Att man promenerar i rätt ordning. Och man bygger upp saker och ting med grunden först. Och det är kartan. Och sen sätter man igång och bygger nästa grund. Så att det verkligen löser problemet. Så att för mig så är det här självklart. Jag hade inte suttit här om jag inte hade haft eller kommit på denna karta. Hade jag... Ja, ett fint exempel tycker jag är att jag var 3-4 år i behandlingsverksamhet och jag arbetade också med det. Och under denna långa period så kunde ingen av dessa terapeuter jag arbetade med, eller som jag fick hjälp av, beskriva denna helhet för mig. Och det innebar att jag inte kunde lösa mina problem. Så efter dessa 4 år så gick jag rakt ner i missbruk igen och ångest och depressioner. Vilket, jag tror kan låta väldigt märkligt. Men för mig så är det inte märkligt, därför att utan karta så blir det rätt omöjligt. Så att det som jag inte kunde få klart för mig med alla dessa fantastiska terapeuter under 4 års tid, det är något som jag lär till mina klienter på några timmar. Och vill du ta del av mer av det här eller kontakta mig, så finns mer information på tedestrandmetoden.se. Varmt välkommen och ta kontakt.